Övergörning. I den här filmen ska jag prata om ett lite bortglömt men väldigt aktuellt miljöproblem som vi har drabbats av här i Sverige, framförallt då längs med våra kuster. Och vi som bor längs med västkusten, men även ännu kanske ännu mer ni som bor längs med östkusten, har kanske märkt att på sommaren och på vårkanten så blir det väldigt mycket såna här fintrådiga alger i längs med våra kuster, längs med vattnet. Man kan se det längs med stränder och längs med båtbryggor och så vidare. Och de här fintrådiga algerna, de är gröna och fina till en början, men ju längre in i sommaren vi kommer, desto brunare blir de här. Och det blir det här bruna klägget som man kan se längs med bryggor och kajkanter och så vidare. Och ni på östkusten också kanske har erfarit algblomningen som sker nästan varje sommar nu. Det är nästan som att bada i grön ärtsoppa, och det kan se ut så här på sommaren. Man kan även se det här fenomenet från satelliter, och det ser ni här i form av det här gröna molnet som finns i Östersjön längs med östkusten. Sträcker sig från nerifrån Skåne och uppåt längs med Blekinge, längs med hela Smålandskusten och ända upp till Stockholms skärgård. Och detta beror ju då på övergödning, som sagt. Och för att förstå det här med övergödning så behöver man ha kvävets kretslopp lite grann i bakhuvudet, men även fosforns kretslopp. För det är nämligen så att när vi stör kretslopp så får vi då som resultat någon form av miljöproblem. När vi stör kolets kretslopp så får vi klimatförändringar som konsekvens. Och när vi stör kvävet och fosforns kretslopp så får vi då övergödning som svar på det. Och vi ska börja med vad som faktiskt finns i vatten. Och vi kommer ju titta lite extra då på kväveföreningar och fosforföreningar. Och som ni ser i den här tabellen så finns varken kväveföreningar eller fosforföreningar med på den här listan om vad som faktiskt finns i vatten. Och det är så att naturligt så är det en näringsbrist i akvatiska miljöer. Det finns alltså väldigt, väldigt lite kväve och det finns väldigt, väldigt lite fosfor i vatten. Och det här innebär då att kväve och fosfor är så kallade begränsande ämnen. Det innebär att det är ofta mängden kväve och fosfor som styr hur mycket växter eller hur mycket alger som kan tillväxa i den akvatiska miljön. För kväve- och fosforföreningar fungerar lite grann som växternas vitaminer. Det är ingenting de behöver för att kunna för att få energi eller någonting sådär, men det behövs ändå för att kunna växa. Vi får ju inte heller någon energi egentligen från vitaminer, men vi behöver dem ändå för att våra kroppar ska fungera. Och det som har hänt nu då i och med övergödningen och det vi har stört med kväve och fosfor är att vi tillför extra kväve till våra akvatiska miljöer, alltså våra vattenmiljöer. Och det är bland annat då ifrån jordbruket där vi använder oss av väldigt mycket konstgödsel. Det är alltså kemiskt tillverkat gödsel, alltså inte naturgödsel som isobajs, utan kemiskt konstgjort konstgödsel. Och vi använder väldigt, väldigt mycket konstgödsel. Och det är för att maximera vinsten helt enkelt. Det är för att få ut så mycket grödor som möjligt. Då tillför man ganska stora mängder av konstgödsel. Mer än vad som egentligen växterna på åkern hinner ta upp. Och överskott hamnar sen då så småningom med regnvatten och liknande i våra akvatiska miljöer, i våra sjöar och i våra hav. Det här underlättas också av så kallad utdikning, alltså att vi konstruerar långa, raka diken i vårt odlingslandskap, vilket gör att vegetationen runt omkring har lite svårare att hinna ta upp kväveöverskottet och fosforöverskottet som hamnar i vattnet. För att vattnet rinner förbi så pass snabbt och hamnar då snabbare i våra hav och i våra sjöar. Sen står även köttproduktionen för en ganska stor del av det extra kvävet som tillförs. Det är ju så att djur, de kissar och bajsar. Och eftersom de allra flesta bönder använder sig av konstgödsel istället för naturgödsel så hamnar naturgödslet på hög
i en gödselstack eller liknande. Och har man då inte rätt brunnar och liknande runt sin gödselstack så hamnar även det kvävet och fosforn i våra akvatiska miljöer. Nu för tiden är icke-kommunala avlopp inte ett så jättestort problem, men förr så var det här ett mycket större problem. Då var det flera hushåll i Sverige som inte var uppkopplade på det kommunala avloppet och då hamnade ofta vårt avlopp i sjöar och hav istället och på så sätt också ett extra kväve och fosfor. Och till sist så är det ju även så att biltrafiken tillför extra kväve till våra akvatiska miljöer. När vi förbränner fossila bränslen så bildas så kallade NOx-gaser. De här NOx-gaserna reagerar sedan med vatten som finns i atmosfären och bildar då salpetersyra som mer eller mindre är konstgödsel som också då ökar på mängden av kväve. Förutom det här med kvävets och fosforns kretslopp så behöver vi också ha lite koll på hur en sjö eller en havsvik till exempel fungerar. Och här har vi en sjö eller en havsvik i genomskärning. Och den markerade linjen här som skär rakt igenom, det är det så kallade kompensationsdjupet. Alltså det djup där vi kan dit solljus når ner. Så ovanför kompensationsdjupet så finns det solljus och med det har vi också fotosyntes. Så att ovanför kompensationsdjupet så har vi fotosyntes och med det syrgasproduktion. Medan under kompensationsdjupet har vi inget ljus och då bara en syrgaskonsumtion. För här nere kan vi bara ha djur, till exempel massa olika nedbrytare som då bara konsumerar syrgas i sin cellandning. Det som händer då när vi tillför extra kväve till våra akvatiska miljöer är att vi får en väldigt hög produktion av alger. Vi får väldigt mycket alger för att det här naturliga begränsande ämnet finns nu i överskott och då får vi jättemycket alger. Och det är det som är de här fintrådiga algerna då som vi kan se. Det i sin tur, i och med att det blir så mycket alger så är det inte säkert att alla, så är det ju sällan det att alla alger blir uppätna av djur. Men väldigt många dör en helt naturlig död och sjunker till botten så småningom. Och då blir det ju väldigt mycket mat på botten, vilket i sin tur leder till väldigt många nedbrytare. Det blir väldigt mycket djur på botten. Och eftersom detta då sker under kompensationsdjupet så har vi ingen produktion av syre här nere, utan vi har bara en syrgaskonsumtion. Så att de här nedbrytarna, alla de här nya nedbrytarna, de använder då syrgasen som finns nere till sin cellandning. Och vi får ju då ingen produktion på grund av att det saknas ljus. Och vi har dessutom bara omblandning av den här vattenmassan vid vår och höst. Så att det är bara vid vår- och höstomblandningen när det är lite mer blåst och så som vi får tillförsel på ny syrgas ner till botten. Så vill det sig riktigt illa så kan det bli syrebrist eller till och med syrefritt på botten på grund av den här höga syrgaskonsumtionen då. Här har ni en bild på de här fintrådiga algerna och även på de här planktonalgerna som också tillväxer och det är därför vattnet är ganska grönt. Och här, så här kan det se ut när de här fintrådiga algerna sedan dör. Och det här med syrgas i vatten då, det är lite problematiskt för det finns ganska lite syrgas från början i vattnet. Så att syre är redan från början lite brist på i de här miljöerna nere vid botten. Och när det som händer då när vi får de här syrefattiga bottnarna eller syrefria bottnarna, det är ju då att djuren på botten helt enkelt dör. De kvävs långsamt till rött. Och det här kan vara problematiskt för att det kan gälla väldigt mycket fiskyngel. Många av våra matfiskar till exempel. De lägger sina ägg och har grunda havsvikar som yngelkammare eller som barnkammare. När de här då kanske då blir syrefria eller syrefattiga på grund av övergödning så kan väldigt många fiskyngel då stryka med. Det här kan också leda till algblomning på sommaren då vi normalt inte har algblomning och det ser vi framförallt på östkusten. På västkusten är vi fortfarande förskonade från det här men vi får se
om vi inte tar tag i det här problemet. Och då är det en giftig cyanobakterie som blommar då på sommaren på grund av den här extra tillförseln av kväve. Och ytterligare en konsekvens av det här med syrefattiga bottnar är att när det blir syrefattigt eller syrefritt så är det inte så många organismer som kan leva där. Men en organism som kan leva där, det är olika typer av så kallade svavelbakterier, alltså bakterier som vid sin cellandning bildar så kallat svavelväte. Och svavelväte, det luktar ungefär som ruttna ägg, det luktar inte alls gott. Och det är dessutom giftigt. Så det kan man se som sådana här vita fläckar. Så det som möjligtvis kanske hade överlevt den här låga syrgashalten dör nu på grund av det giftiga svavelvätet då istället. Och det vi kan göra åt det här är att försöka bekämpa övergödningen. Det är att vi till exempel då försöker minska på mängden konstgödsel genom att då välja ekologisk mat som är mat tillverkad utan konstgödsel. Vi kan satsa mer pengar på vattenrening, till exempel bygga bättre och fler reningsverk. Vi kan också försöka få bättre avgasrening. Så som det ser ut idag så är våra bilar väldigt dåliga på att rensa avgaserna på just kväveföreningar. Och vi kan också tänka på att försöka minska vår köttkonsumtion. För att på så sätt då minska på kväveutsläppen.